Ja, Jonas Druva, ni kom hem precis från Örebro och spelat två första seriematcherna. Ni har besegrat Guldsmedshyttan med 17-2 och Köping med 15-3. Är det sådär ojämnt den här serien eller? Ja, vi har väl mött de två sämsta lagen i serien nu. Och sen finns det väl ett bra lag som vi kommer konkurrera med om serieseger. Ja, ni var ner till Guldsmedshyttan och spelade en träningsturnering för några veckor sedan. Men nu har ni lite nya killar. Berätta lite grann om dem här och vad som har hänt med laget. Ja, de nya killarna som har kommit in är skickliga spelare som håller mycket i puck. Vilket gör att de skapar tid åt andra spelare och är väldigt passningsskickliga och hittar de här avgörande passningarna. Det är väl den stora skillnaden. Ett exempel, Jens Nilsson spelar Leksand. Han kom in idag och kunde verkligen hålla i pucken. Ja, han ägde matchen. Matcherna kan jag tycka i alla fall. Han spelade ju som back och var otroligt stabil. Han har en otrolig teknik och har känsla för när man ska lägga passen och inte. Så han är en stor tillgång till vårt lag. Sen plockade in en otrolig rutin. Sen plockade det in två unga killar, Tom Mäkitalo, som har spelat mycket med bland annat Zack tidigare här. Berätta lite grann om Tom. Ja, fantastisk, duktig spelsinne även där. Bra forward, bra hålla i puck, hitta Zack i de flesta lägena. Så det är mycket bra samarbete och det syns att de har spelat tillsammans tidigare. Och sen plockade ni in Timmy Wikström från Falu IF. Ja, rivig spelare och teknisk och han kan nog göra många kassar i den här sommaren, det tror jag. Du har tidigare spelat i spanska ligan under FIRS-regler, lite mindre rinkar och så här. Jämför det med inlinehockey som spelas i Sverige. Den stora skillnaden är väl att i Spanien och spela på mindre rinkar så innebär det väl att du kan mer forecheck och spela man-man. Här i Sverige och så är det större rinkar och då blir det svårare att spela man-man utan då får man mer spela zon och kanske lite lägre tempo men det är som sagt större rinkar och man vill gärna inte gå bort sig för då smäller det bak. Viktigt att tajma passningar på stor rink också. Ja, det är otroligt viktigt. Men framförallt att bygga spelare från grunden och komma med fart från egen zon. Det är nycklarna. Vad är det som är så roligt med inlinehockey? Det är framförallt att det är en väldigt teknisk sport. Och det går fort när det väl går fort. Så, ja, det är väl det som är roligt. Tack så mycket. Tack.